Jag heter Johan Wittfeldt och är chefredaktör på tidningen Rodeo. Jag står här i solidaritet med mina fängslade journalistkollegor Martin Kibbe, Johan Persson och David Isak. Det finns en kritik mot branschen. Du är chefredaktör och uppdragsgivare. Och det är frilansjournalister som åker utomlands. Det som förr var en utlandskorre som åkte och som var anställd. Vad säger du om den förändringen? Jag tycker att det är en jätteviktig fråga. Jag har själv skrivit om det här och liksom resonerat kring det. För jag tycker att det är en väldigt komplex situation som hela mediebranschen befinner sig just nu. Och det finns ju ingenting som tyder på att det kommer ändras. Jag tror att vi har ett läge där vi allt mer blir beroende av den här typen av entusiaster, måste man ju faktiskt kalla dem för, sådana som Martin Kibbe och Johan Persson, som på grund av sin tro egentligen på mänskliga rättigheter och det fria ordet är beredda att satsa så mycket av sin tid och då sin ekonomi i slutändan, för att det vet ju alla som har frilans att man får inte särskilt bra betalt för det hela. Och jag tycker väl att man som det som har hänt med dem nu sätter verkligen fingret på hur problematiskt det är att vara frilans, hur utsatt man är, vilken svår plats man befinner sig på. Och då känner jag att som uppdrag, nu jag menar, jag är både uppdragsgivare och uppdragstagare här. Jag skriver själv frilans för flera svenska tidningar också, samtidigt som jag då driver en egen tidning där ekonomin inte är den bästa och där vi betalar vad vi kan, men kanske kan vi betala ännu mer än vad vi har gjort. Jag tycker att man måste vara tänka efter lite där och se vilka arvoden har vi egentligen och vilka möjligheter har vi att höja dem för att hjälpa frilansare att fortsätta göra sitt jobb. Sen tycker jag också att man som uppdragsgivare till frilansjournalister när en sån här sak händer, även om man inte har ett formellt ansvar enligt någon så att säga arbetsrätt, så har man definitivt ett moraliskt ansvar att ställa sig bakom den. Det är vad jag känner då, att det här är ett sätt att göra det på. Det finns andra sätt som är lika bra. Men det är väldigt viktigt att vi branschen enas och gemensamt ställer sig bakom dem. Det finns på arbetsmarknaden så finns det som sagt en stor klyfta mellan anställda journalister och frilansande journalister idag. Det är en otrolig kamp om de få fasta tjänster som finns på svenska redaktioner. Och där kanske det är viktigt att vi känner att vi faktiskt jobbar tillsammans igen, snarare än att man konkurrerar om samma jobb delvis. Jag kan inte säga på raka, det är väldigt svårt att stå här och prata om bättre villkor ekonomiskt när samtidigt Sveriges liksom tre största dagstidningar för en vecka sedan har meddelat att de kommer säga upp sammanlagt, tror jag, 100 personer som det är på Aftonbladet, Expressen och Svenska Dagbladet. Så att jag menar, det finns ju en ekonomisk verklighet också, och den är jag ju som chefredaktör djupt medveten om. Så jag har ingen liksom paketlösning på det här. Men villkoren måste uppenbarligen förbättras. Tryggheten för frilansare måste förbättras om vi vill att de ska fortsätta göra sitt jobb. Om vi vill ha en utrikesrapportering även i framtiden i Sverige, så måste vi se till att de som gör den rapporteringen har möjlighet att just ägna sig åt att rapportera och att granska, och inte att oroa sig för att de ska betala hyran nästa månad eller om de ska ens kunna ta sig hem till Sverige igen. Så vi måste definitivt sätta oss och prata om det här på ett eller annat sätt.